Once again, thank you and welcome. Tack så mycket Per. Nu ska vi alltså ha förpresentation och då ska vi ha goodiebag som delas ut så småningom när jag säger namnen. Marlene Jonasson från näringsutvecklare, Marlene Jonasson Bolstad. Goodiebags i samarbete med Höga Kusten, destinationsutveckling och bilbolaget. Och dagens tävlingsledare heter Christer Gardell, clerk of the course, Christer Gardell. Det är ju Sveriges mest rutinerade speedwaydomare i modern tid som dömer speedway och är ledare för speedway runt om i världen. Så det är mycket, mycket, mycket meriterade, det mest meriterade vi kan ha, faktiskt. Ja, domare är Michal från Finland och jurypresident Jonas Seppänen. Och de sitter där uppe i kuren. Jag tror inte de har kommit ut här med oss. Nej, de sitter och kurar där uppe. Ja. Då sätter vi igång med förarna då. Och då med startnummer ett idag. Från Austria, från Österrike, Harald Simon. Han var sexa i VM 20 och han var sjua i VM 2021. Det kördes ju faktiskt ett VM i fjol också. Han kör för jävlig i serien, mycket rutinerad. Den mest rutinerade från Österrike. Start nummer två, Nikita Bogdanov. Rysk mästare, regerande Europamästare, en supertalang, en kommande världsmästare. Trea i U21-mästerskapen i Ryssland 20. Ung, hungrig, naturligtvis en av dagens storfavoriter. Start nummer tre, Mayerbüchler, Franz Mayerbüchler från Tyskland. Han var trea här i Örnsköldsvik, 13:e här i Örnsköldsvik när vi körde kvalet 2020. Som nummer fyra så kommer vi inte när, utan vi går direkt. Jaha, han har ställt sig där borta. Jag trodde, okej, då är jag med. Start nummer tre. Nej, det är ju Ove, han nummer fem. Nu vart jag förvirrad. Start nummer fem, Ove Ledström. Han tog ju silver i EM nyss här. Så han är ju, och så var han nordisk mästare 2020 och 12:a i VM 20. I fjol åkte han ju inget av, som de flesta inte gjorde. Ja, vi håller tummarna för Ove från Örnsköldsvik och Nordmaling. Med start nummer 6, Andrej Divis från Tjeckien. Han var 14:e i VM 2021. En av de bästa tjeckerna, eller bästa tjeck. Kör för Strömsund i svenska serien. Var 9:a i Europamästerskapet nyss. Start nummer 7, number 7, Jo Saetre. Norsk isracing kung sedan många år tillbaka. 11 i de nordiska mästerskapen 2020. Ensam varje Norge just nu, kämpar tappert vidare. Och nummer 8, number 8, Aki Ala-Riihimäki från Finland. Han körde sin första VM-final 1992 minsann då han blev 10. Och sen åkte han VM en massa år. Nu har han gjort comeback i modern tid här. Var 5:a i nordiska mästerskapet 2020. Och så har vi en av ungpojkarna här då. Start nummer 9, Niek Schaap från Holland. Niek Schaap från Holland. 8:a i EM i Polen. En supertalang. Kör för Bollnäs i den svenska serien. Nummer 10, Polens ände. Men snart blir de fler. Michal Knapp från Polen. Holland. 12:a i Europamästerskapet. Just hemma i Polen som nu är på gång inom isracing. Vi återkommer till detta. Nummer 11, en nytt namn för de flesta av oss. Benedikt Monn ifrån Tyskland. Han kör för Gävle i den svenska serien. Var det mycket här och tränat i Gävle. Ni som har hängt med i svenska serien har redan sett honom. Och sen har vi en debutant från Norra Skogs som här idag gör sin världsmästerskapsdebut. Jimmy Hörnell! Han gjorde internationell stordebut i EM får man väl säga. Då han blev 10:a. Nu håller vi tummarna för Jimmy. Se hur långt han kan nå idag. Nummer 13, Max Koivula ifrån Finland. Han var 15:e man i Europamästerskapet. En finne som ligger bland de främsta. Nummer 14, number 14, Lukas Hutla ifrån Tjeckien. Han var 11:a i Europamästerskapet. Han var 12:a faktiskt i VM:et i fjol. Han var en av de få som körde VM 21. Och kör för Gävle i den svenska serien. Och sen har vi då en annan vass tjeck som heter Jiri, Wildt från Tjeckien. Han var 12:a här vid kvalet 2020 kanske ni minns. Nu gör han ett nytt försök. Kör för Gävle i den svenska serien. Även han har legat och tränat länge i Sverige nu.
Nummer 16. Här har vi en utav de verkliga världsartisterna. Dmitri Khomitsevitch! Som har legat i den yppersta världseliten i flera år. Tvåa i VM 2020, trea i VM 2021. Naturligtvis en av de killarna som kan bli världsmästare i år. En av storfavoriterna. Och så har vi blivit en liten ändring här. Det var ju nämligen ett liten strykning. Och därför så går ju då Niklas Svensson in som ordinarie. Han var ju tänkt att vara första reserv. Niklas Svensson, som jag har varit i VM-cirkusen nu i flera år, legat lite lågt alldeles på sistone här, var väl lite tveksam, men han var i alla fall sjua i VM 2019 till exempel, bara som ett exempel, 11 i VM 2020, och du var med och tog lag-VM guld, silver då, 2020. Och sen har vi då dagens enda reserv då, en av Sveriges veteraner, Joakim Söderström! Stockholms kille som kör för Strömsund i serien. Han har varit med och åkt sen, ja, jag vet att han var med i SM-finalen redan 1999, så han har ju varit med ett tag. Han är den kämpen som jobbar hårt för att isracingen ska ta fart i Stockholmstrakten igen. Han var nia i nordiska mästerskapen 2020. Svensson, är ni med på publiken? Kom igen, det är igång på riktigt. Under några cyklar eller någonting där som också. Det är Niklas och Franz Mayerbüchler som ligger där. De fastnar under några grejer. Vi hoppas ju att de inte har finnas här. Det är fullt normalt för er som inte har varit på isracing förut. Det är fullt normalt att det smäller att man åker in i banorna. Det händer varje tävling i princip. Så det är ingenting ovanligt. Franz Mayerbüchler i alla fall uppe på benen. Jubel och busvis när vi har Franz Mayerbüchler uppe. Då ska vi upp Niklas Svensson också. Bort med lite motorcyklar och grejer så hittar vi blått Svensson där under. Hutla sig uppe på benen. Får ni tummen upp Svensson? Jubel och busvisslingar. Niklas Svensson uppe på benen. Och jag skulle bli väldigt förvånad om inte han är inne i depån och lappa ihop och sen är han här igen. Julförare utesluten i alla fall. Domaren Michal har tänt gul uteslutningslampa. Det innebär att vi får omstart med tre förare. Då ska vi ut Mayerbüchler igen. Franz Mayerbüchler är på plats. Han ser lite för fort fram. Nu verkar det som att han har stannat eller något. Det är lite nervöst. Franz har inte hunnit stå för nästa vecka i år. Han har varit och tränat några gånger. Så det är klart att det inte är svåra att ställa sig på startlinjen här med ryska mästaren vid resa till vänster och så åka med en kvar. Men är vi på väg för vilken omstart i hit nummer 1, 3 för er, Harald Divis! Thank you.
Härifrån förstår jag upp till en varv så det är bara att runda fram och ta plats. Att vi alla nio mäter. Det är farligt nära linjen. Ja, man vill ju stå där inne och vill starta i spåren här. Men det var Ove Ledström alltså en på rundbana. Fyren längst in. I dröjen har vi två Saetre för Norge. I den vita Andrej Divis från Tjeckien. Den längst ut är för Fyken i Djurhöga. Att vi alla nio mäter för Finland. Det är klart för start vi gick under på. Absolut bästa hamburgaren vi kommer att äta den här vintern, det garanterar jag. Det är god konsum som har varit med och hjälpt till med Örnsköldsvik och Hutla. Jag tror att den bästa hamburgaren i hela Sverige. Thank you.
Michal Knapp bredvid han i blå, i mitten ifrån Ryssland, mot Hutla Bogdanov. Och sen Andrej, Divis i Tjeckien, tänkskiten till Dmitri i den gula hålan. Det är rakt igenom av starten på startlinjen, mina damer och herrar, och det vet ni när det är racing. Då har starten inblandad i allra högsta grad. Klart på start, i hiten med Czech. Thank you.
Vi har till Ala-Riihimäki i Finland i den blå. Så högt till Söderström, Sweden. Längst in i den röda. Hitten är uppåt. Nu får ni kaffepaus igen. Och vi når bra instruktion för att vi får en kvartstruktion. Komma hör ni på Dmitri Khomitsevitch. Då åker den alltså snabbare i tredje omgången än vad de gjorde i andra heatet i första omgången. Vad var det jag sa? Bara nu får sopa bort lite lös is och snöspåren, för det börjar bli riktigt slagigt och jävligt. Då kommer Khomitsevitch och Bogdanov åka ändå fortare. Desto sämre banan blir, desto fortare kommer de åka. Det garanterar jag. Nu får lite mer spår och stå i. Då kommer de att stå på ändå mer. Så ska vi bärga ut Benedikt Monn som har en tull där på sista varvet. Där. Lika på insidan. Är ni med på visen? Det är visen och 10. Vi har Rossi längst ut och det är Ovo Jimmuren längst in. Då ska vi se vem som är snabbast av den här inre bollen. Thank you.
Thank you.
det finns Monn i den gula för Tyskland. Nummer 14, han är alldeles strax klar för start. Att gärna i mig går så riktigt bra så här långt. Han har sjunkit väg. Vi ser att han går upp korona och landsband och vi vill hitta på. Domaren Michal Aukaren sänder full lampa för Benedikt Monn, Tyskland. Han får åka CF-mot och bärningskärk ut i depot. De har fått starta om hit med foton utan djurförare. Hit med foton med tre förare. Vi har hittat båten om längst till matchproven och två. Allt i alla hyrmäcker nu. Kort och stort. Dmitri kommer se och satsa längst in i vit och bredvid han av en Mayerbüchler fostran är två. Michal Knapp, tvålen i vit och närmast ner till blicken. Då får ni hjälpa att gå fram mot kommiserusen. Ove Ledström, Sverige och en på rundbana. Ja, det är bra. Tagga upp där riktigt. Okay, ladda dig då.
Ala-Riihimäki just på 9. Och då är det en knapp. Och en kabus, en kabus. Och vi har just på 4. Lukas inte fått hågen på jorden igen. Det var nära att han skulle fotboll. Han bara fått ner däcken igen när han hurrade på knä och foten. Han bara fått ner däcken ut och han fick ner däcken igen. Och den står en start i hittills när han fotboll. Han ska ha bröda det. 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 Han ska Vi har en plats på höjd, vi har en plats på höjd. Ja, då ska vi hjälpa Aki Ala-Riihimäki ut i depån. Den knuffar igång hojen. Aki står på bröten i depån. Så 100 meter skorpa. Så den här skjuten är under sin huvud. Så den är inte fram skjuten nu runt på foten. Han har en ljus innan aften. Han har en sida längst till. Han har 10 poäng just nu. Vi ska ha små fin med ytterligare tre i det här huset här nu. Det är Då får vi ett FX till i den röda rutan också. Eftersom vi bara hade åkt två varv, vi var inne på det andra. Så säger domaren Michal att vi måste göra om start ytterligare en gång i det här hitet. Har vi hållit tre varv så har domaren möjlighet att frysa hitet. Men eftersom vi var ute på det andra varvet bara, där vi fick stopp för Harald Simon kraschade, så kör vi om hit 17 en andra gång. Vi startar alltså med två förare. Vi ska få ut Michal Knapp och Jiri Wildt genom start. Harald Simon på väg in. Och då ska jag säga, han kommer komma tillbaka om det behövs. För han har en reservhåll där inne. Just nu är det här. Tredje gången in, som de säger. Och vi hittar med första. Det är klart för start. Och Jiri Wildt checkar i hit och Michal Knapp på gång flera. Det
det som gick här att det är en sån här riktig grupp där i andra bollen och till och med ut på sista varv i ledningen Jiri runt checken för Wildt. Mayerbüchler längst in på råd. Mayerbüchler just nu på 6 poäng. Den här måste Hörnell på ögonen. Vi har Divis på gul. Vi har Divis på gul och han har just 4 poäng. Han har inget under det här att göra egentligen. Men vi kan lägga på att Mayerbüchler som står upp på poängen. Vi har
banan. Han hoppar om för att inte bli två fot. Röd alltså, Mayerbüchler 3 poäng. Koivula 2 poäng. Finland och 1 poäng till Divis i pool. Röd vid pool. Och tyvärr får vi ett FX på Hörnell. Han åker inte snödrivan. Han provar sig ladda om Divis där, men det räckte inte riktigt. Jag tror att alla fem kladden uppe på snödrivan som nödlåtan ändå. Jimmy Hörnell alltså, hon får undra striden. Ja, han provar vad som gick. Så ingen minns en fegis. Det går inte att fegköra i Sverige, jag tror att man ska vinna någonting. Så han gjorde alldeles rätt på den. Han laddade vad han hade. För han behövde de där poängerna. Och går det så går det, och nu gick det inte. Och nu tror jag han är bitter för det, Hörnell. Han kommer komma tillbaka ännu mer taggad bara. Då ska vi kolla, vi ska in Hörnell. Då kan vi sammanställa lite poäng i änden. Harald Simon har kört klart, han har 10 poäng. Bogdanov har kört klart, han har 15 poäng. Franz Mayerbüchler har kört klart, han har 9. Jubel och bra syftning av Jimmy Hörnell. Vi har Hörnell och Hörnell och Hörnell i Tyskland. Och vi har Jocke med kniven Söderström i gul för Sverige. Dagens banreserv kommer upp press hit innan det här är klart. Ja, han åkte inte hit med jävla Söderström, han fick åka. Ove Ledström har ett längst in, men det var Luna Trotta, Benedikt Monn och Ove Söderström. Så stod det här i Wildt och Kallehov och körde mega match. Och då var det 300 inlösta. Det är dags för prisutdelning. Tråd, ordet är ditt. Tack så mycket. Då ska vi alltså ha prisutdelning. Prize giving ceremony. Prisutdelning för detta VM-kval på Örnsköldsvik 2022. Och vi tar väl fram, nu har vi tagit fram 8 som går vidare i VM. Och så tar vi fram de 3 första först då. Separat så att säga. Så då börjar vi väl med... Ja, vi börjar med 3:an helt enkelt. Nummer 3, number 3 today. Ove Ledström, Sverige, Sweden, Örnsköldsvik, Nordmaling. Skryter som vi önskas. Klar för ännu en VM-säsong. Där får han blommor och en pokal och en kram utav Martin Harald. Second man today, 2:a idag. Dmitri Khomitsevitch, MFR får vi säga nu då. Ja. Dmitri Khomitsevitch på 14 poäng. 14 points. And the winner today, vinnaren idag, etta, number 1, Nikita Bogdanov, 15 points.
Ja, Volvon Deliva, vilken supertalang. Nu har vi sagt för många ryssar, men oj, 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 vilken kille. Fantastiskt, tonåring. Då går vi vidare. Han, den som blev fyra då, totalt idag. Harald Simon, Österrike på 10 poäng. Harald Simon, Austria, 10 points. Gammal älst. Och han blommor också. På en femte plats, Franz Mayerbüchler från Tyskland. Franz Mayerbüchler, Germany, 9 points. Sexa, vad kul! Evigt unge, the young man, Aki Ala. Mikrofonelände, jag ska inte svära här. Mikrofonen krånglar lite. På en sjunde plats, Max Koivula ifrån Finland på 6 poäng. Max Koivula, Finland. Och på en åttonde plats och den sista ordinarie platsen i detta VM-kval, Lukas Hutla från Tjeckien. Lukas Hutla av Tjeckien. 8 points. Ja, precis. Vi tar alltihopa innan vi tar prisutdelningen då. Vi har lite mer saker som ska göras. Vi har nämligen några personer här som är klara för VM redan. Och de tre, the wildcards. Och de som är wildcards idag, det är ju då de som är klara för VM 2022. Det är ju Jasper Ivema och sen har vi unge här Martin Harahiltonen här också då. Det är inte Jasper här, de har inte plockat fram honom. Han är inte här nu. Han skulle ha varit här. Och så skulle ju Franke Sorin ha varit här också. Men han åkte hem till Österrike. Ja, men då så. Får de ställa sig upp här. Och så tar vi av oss mössorna. Och får höra om vi får höra någon nationalsång. Någon alternativ nationalsång. The National Anthem. Tack så mycket. Ja, det var en alternativ nationalsång. Vi behöver inte gå in på detaljerna, men det är lite strul med Ryssland just nu. Robban? Jajamän, tusen tack för en jättefin prisutdelning och gratulerar så jättemycket till de 8 finalplatserna som varit klara här i Örnsköldsvik. Och så tackar vi framförallt er publiken för att ni kommer hit. 1326 personer, alltså nytt publikrekord på Kallehov. Och tusen tack till alla arrangörer och funktionärer i på rundbana. Tusen tack till bilbolaget och CF Motor som gör så att det är möjligt. Bilbolaget som går in och stöder på rundbana i hela deras satsning säsongen 2022. Tusen tack, och det var allt vi hade att bjuda på från Kallehov, VMKs rundbanas superarena för idag. Jag säger som vanligt, vi ses någonstans på en isracingbana någonstans i världen nästa gång.